Hej, då ska vi titta på ytterligare ett begrepp som har med sinusvågor att göra och det är fasförskjutning. Jag tänkte visa det direkt här i GeoGebra. Om vi går till inmatningsvyn och sen matar vi in enklast möjliga sinusvåg här nu. Vi tar amplituden 1 och vi tar vinkelhastigheten 1. Det betyder att bara har tiden här, som då är x. Men sen lägger jag på, adderar här en term. Och den här termen som jag adderar nu, det är alltså fasförskjutningen. Ni kan ta till exempel vinkeln v och ha det som bokstav. Jag tänkte snitsa till det lite, gå in på de här grekiska bokstäverna och använda phi. Som de ju faktiskt gör då i boken. För det här begreppet fasförskjutning. Fi för fasförskjutning. Skapa glidare, det är bra va? Därför får vi det här reglaget nu för fi som vi kan använda. Och om jag nu ställer den här på 0, det är här i mitten. Då ser ni att då har vi en vanlig sinusvåg här. Den börjar i origo, den går upp till amplituden 1. Och den har en periodtid som är 2π. Det är precis som vi förväntar oss. Om jag nu då flyttar det här reglaget lite grann så ser ni att den här vågen förskjuts. Amplituden är densamma, periodtiden är densamma och därmed också frekvensen då. Men den förskjuts i tiden. Och det är precis det som fasförskjutning handlar om då. Att vi förskjuter i tiden. Och om phi här nu då är positiv, då betyder det att den här vågen ligger före i tiden. Ni ser ju här att redan här vid minus 1 så börjar den gå upp. Och här när den kommer till 0 så ligger den ju redan här uppe. Den ligger alltså före. Om phi däremot är negativ, då ligger vågen efter. Den skulle egentligen ha börjat gå upp här vid 0. Men nu börjar den inte gå upp förrän här vid 2,4 börjar den gå upp då istället. Vill man så kan man ju också då lägga in en referens. En sinus då som inte har någon fasförskjutning här. Så va. Då är det lättare att se den här fasförskjutningen då. Där har vi phi lika med 0. Och sen har vi positiv fasförskjutning. Då kommer den här att ligga före i tiden. Ni kanske tycker det är konstigt att man säger att den här ligger före i tiden. För det ser ut som att den ligger bakom. Men man får tänka på att det är ju tidsaxeln här som bestämmer tiden. Här är vi vid 0. Här är vi vid en sekund. Då har ju alltså den här vågen kommit längre. Negativa phi, då hamnar vi på den här sidan. Mata in det här själva och experimentera lite med den här fasförskjutningen så att ni får en känsla för den. Vi kan ju också konstatera då att den här fasförskjutningen här då, det värdet, det är ju då i radianer. Så ska vi då få en uppfattning om det i grader, då måste vi ju räkna om från radianer till grader. Men som ni kanske kommer ihåg så är pi, det var ju 180 grader. Så här ser ni att om jag nu då fasförskjuter ända fram dit, då hamnar vi ju på 3,1, det är ungefär pi då. Nu ser ni att här har vi då en fasförskjutning på 180 grader. Vågen är ju alltså fasförskjuten en halv period. Och vi kan också titta på pi halva då, en fasförskjutning på 90 grader. Då hamnar vi där någonstans då. Där har vi en fasförskjutning på 90 grader. Det är alltså pi halva då.